Varför är det viktigt att undersöka om man har hjärtflimmer? Det är viktigt att man undersöker om man har förmaksflimmer eftersom det föreligger en risk att man kan få stroke om man har förmaksflimmer. Man kan förebygga risk för förmaksflimmer genom att tänka på att man har en normal vikt, att man inte dricker för mycket alkohol och att man inte stressar för mycket. Kostnaden för stroke i samhället ligger idag på cirka 16 miljarder per år. Och man räknar med att varje stroke kostar cirka 700 000 kronor per år för patienterna då, som får stroke.